Karolina heter jag och jobbar i skidskolan här på Roma Alpin. Är du nybörjare på skidor? Då kan jag rekommendera våra rullband. Här på Roma Alpin har vi 3 stycken rullband. 2 som är 30 meter och 1 som är 90 meter långt. Du kliver på bandet, står stilla och glider med uppför. Så, när du kommer upp, då glider du av bandet. Och sen så kliver du med skidorna framåt och går åt sidan. Tänk på att gå parallellt ut i backen. Vill du lära dig mer om hur man åker lift? Kontakta gärna oss på skidskolan så ska vi lära dig.